Tiden inne, tiden tickar. Dagarna kommer just idag. Torsdagen den 13 juni 2024. Ja, då ni kan veta vad jag pratar om. Jag tror många vet vad jag pratar om. Studenten. Ja, ni har tagit studenten här idag på vårt gymnasium vi har i byn. Och ja, jag... minst när jag tog studenten förra året. Lika kul var man. Det är alltid kul när man är yngre och tar studenten. Ni har gått igenom sen... egentligen när ni varit små. Från förskolan upp till nian. Sen var ju gymnasium. Sen gick ni där 3 år på den linjen ni gick på. Eller 4 också. Men det brukar 3 år på den linjen. Sen är det egentligen dags att ta av er kepsarna eller studentmössorna och kasta den iväg och ut i det fria och så ta väl hand om er som tar studenten idag och se fram emot er lyckan. Jag hoppas att ni kommer få en trevlig framtid på er. Så sagt, får ni ta väl hand om er och vara reda om er. Så syns vi i nästa video. Ciao, ciao. Trevlig student på er.